Victor. Hallå? Victor. Hallå? Inne i det där rummet. Har varit en hemlig väg. Och nu finns det en hemlig gång under hela huset. Hej Emil. Jag letar efter domen och brickorna som jag bara gjorde förut. Kom du ihåg det? Då delar vi upp oss. Du går ut härifrån. Nej. Jag stannar vidare. Tack. Lycka till. Hejdå. Glöm inte att ringa. Göra. Det kommer gå bra. Vi kommer hitta tåren. Kan vi inte vara lite positiva? Abbe, Nora blev sjuk. Hon kanske dör. Är du säker på att det är synen, Fabian? Det är sant, Abbe. Jag känner mig så dum. Tänk om Nora dör och det är vårt fel. Vi måste fixa nästa ledtråd. Vi måste hitta den. Annars kanske det är för sent. Nora. Nej. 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 Nora, mår du bra? Nej. Nej. Nej, låt mig vara. Låt mig vara. Du kan ta henne. Låt mig vara. Snälla. Snälla. Låt mig vara. Okej. Okay. Nej. Nej. Patricia, vad gör du här? Gå härifrån! Amber! Nej! Jag vill inte ha henne i närheten av mig och mer. Gå härifrån! Amber! Amber, sluta! Låt mig förklara först. Får jag vara med i klubben? Ja, det får du.
Fabian, skojar du? Det är skönt att ha tillbaka dig i klubben. Sibuna. Jag vill inte ha henne med mig i klubben. Jag har dominobrickorna nu. Hon heter dominobrickorna. De låg på rummet under mina säng. Vad håller du på med? Jag letade efter dominobrickorna där uppe och nu kommer du bara, jag hittar dem. Patricia, man gör inte så. Amber, lugna ner dig. Varför har du blivit så här? Du har blivit jättetaskig. Vad har hänt? Abbe, du vet ingenting. Amber. Hörrni, jag har hittat nästa ledtråd. Patricia. Hej. Har du hittat nästa ledtråd? Okej. Du får vara med. Simona. Abbe, ta fram kartan. Okej. Här. Patricia, du får lägga ledtråden. Jag. Kör du, Patricia. Förklaring. Om det inte är en förklaring, varför är det då... Det är någon slags ritning. Vadå ingen förklaring? Alltså, nej, nu, alltså... Vi kommer aldrig hinna hitta tåren. Vad ska vi göra nu? Nu får jag panik. Nora kommer dö och det är vårt fel. Amber, lugna. Amber, nu får du ta och lugna ner dig. Vi kommer hitta tåren och det kommer bli bra. Men vi måste lista ut vad det kan vara. Sibuna. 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 Abbe. Lugn, Nora. Hej, Johan. Nej. Nora. Nej. Abbe, Nina. Hon kunde mått bättre. Nej, låt mig vara. Låt mig vara. Kom, Abbe. Då går vi. Patricia, Abbe, vänta. Vad? Varför är det klockan? Ha med den här.